Välkomna guys till en ny nattvlogg. Nu när jag gör den här videon så är det faktiskt 23 för mig. Äntligen. För att jag spelade alla videos som jag sett tidigare och jag har faktiskt gjort förra året. Den videon jag spelade in i förra videon var ju CTGP Revolution. Det var faktiskt, då är det här faktiskt andra videon jag gör i för 2023. För de ni har sett tidigare förra CTGP som var i förra videon och den här gjorde jag faktiskt förra året. Ja. Nu går vi från rummet och sen sitter scheman och papperna kvar. Och min kalender här uppe. Här uppe sitter för januari. Nu är det första nyårsdagen är det för mig just nu. Mm. Så är det. Jag kan visa runt lite hur det har gått med lägenheten. Ja. Jag kan visa att allt nu är egentligen djup inte borta. Jag kan bara tända så att ni någorlunda ser oss. Att allt är precis som det ska vara. Ja. Så är det. Jag har liksom inte hittat duken till kakfatet. Men det ska jag hitta lite senare. Allt ser precis ut som det ska göra. Och om ni undrar den här lampfoten, varför hänger sån grej på? Och det känns som jag ska nysa alltså. Om ni undrar varför hänger så, det är för att man skulle ha ett snöre till. Det var en sån här till en stjärna då man hade på julen. Ja, men den stjärnan gick sönder så att jag har ett hjärta istället. Ett julhjärta. De grejerna, julhjärta menar jag. Och de grejerna ni ser där, de var här tidigare har jag berättat någon gång i en tidigare video. Så att, ja. Nu är min näsa bara jobbig så jag känner som jag har en snorkråka. Jag måste trycka ut den här ut snorkråkan efter videon. Och nu, här står ju julgranen i julhjärtan, kommer tillbaka nästa år. Och där uppe hade jag byggt min julhjärta på. Alltså ni, här uppe, där är Kina-boken, där jag skriver. Och sen, här uppe hade jag byggt min skrivbord, byggt julvärd och hade jag byggt fejkväxtet julstjärnsblommor och bytt lamporna ni såg i fönstret. Så jag ska exakt framåt och där står mitt lysande pepparkaks ut. Vet ni vad jag sa tidigare vad det skulle stå? Att det skulle stå här borta, men får det plats? Nej, det gör det inte. Där står alla dina jag fick i julklapp. Ja, och den juliga disposten, den är inte så julig, men den skulle tillhöra jul lite. Så att, ja. Ja, men då får jag tacka för er som tittar på denna nattvloggen, säger jag. Gilla och kommentera, prenumerera, spring klar och dela, så missar ni all nästa video. Ha det så bra. Ciao.